Och jag heter Oskar, som ni har hört här. Och min introduktion till detta blev, vi kommer prata om det alldeles strax här, men det finns ett antal filmer som ni säkert har sett några stycken av er. Och jag blev tipsad om den andra filmen av en kompis. Då hade jag gått ganska länge och tänkt att någonting är ju ganska skevt. Det är en ganska orättvis värld. Och ändå så lever jag väldigt väl. Varför kan inte andra leva ganska väl? Men jag fattar inte riktigt kopplingen däremellan. Någonting var fel, men jag kunde inte riktigt se vad det var. Det fanns så många saker som... Så trassligt socialt system och sådär. Och så såg jag den filmen och då började lossna väldigt mycket. Och så började jag då, som de säger i filmen, jag ifrågasatte den också. Och började kolla upp fakta och sånt. Och började lära mig mycket mer. Och sen nästa har jag engagerat mig i detta, i den här rörelsen, för att den verkar bekväm i att bli ifrågasatt. Bekväm i att inte att se sig själv som att vi ska vara lösningen på allting, utan att det finns lösningar. Det finns massa olika lösningar. Om man nu vill se problem eller symptom eller sådär. Men att vi måste titta inom oss själva. Vi måste förändra våra sätt också. Vi måste nästan börja där. Lite Gandhi-budskap. Men det är väl en 3 år sedan nu då, ungefär. Lite drygt. Nu tänkte jag dra en liten snabb genomgång vad Zeitgeist Movement är för något. Den här loggan har ni säkert sett förut. Kan gå igenom lite semantiskt. Zeitgeist. Det är ju egentligen ett tyska då. Zeit betyder tid. Geist betyder egentligen ande. Men den svenska översättningen menar vi då det. Tidsande. Det är liksom tanken är att det ska representera det moraliska och kulturella och intellektuella klimatet. Och det är i princip allt. Att vi ska inte se på ordet som någon form av att det ska ha någon kraftig liksom innebörd, eller att det ska vara någonting häftigt att vi ska rikta oss någonstans, utan det handlar bara om egentligen en känsla för det moraliska, kulturella och intellektuella klimatet som finns just nu. Och så movement då. Rörelse. Det har det ordet i svenska liksom, rörelse. En rörelse. Och det handlar egentligen bara om att försöka få igång någon form av förändring. Så det är liksom det som Zeitgeist ordet så att säga, eller uttrycket betyder. Men hur gör vi då? Vad är det vi hur gör vi våra saker? Zeitgeist-rörelsen bygger på 2 olika koncept. Generella koncept. Det finns en utveckling förstås, men den ena är icke-våldsamma former av kommunikation. Gandhi-style, pacifism. Den andra är den vetenskapliga metoden. Ett vetenskapligt förhållningssätt. Vetenskapliga metoden, för er som inte är vetenskapspersoner eller inte har jättekoll, så är det liksom det här sättet att hantera ett problem eller en fråga. Att vi först ställer oss en fråga, någonting vi vill ha reda på. Och sen så tar vi till oss information om detta. Vi samlar på oss massor med information. Och sen så konstruerar vi en hypotes, någon form av tankegång. Liksom. Vad kan vi tänka kring detta då? Och sen så testar vi den tankegången. Med informationen och med experiment. Och så analyserar vi resultaten. Och så kan vi kanske ta någon slutsats. Och ifall det blir sant, vilket det väldigt sällan blir. Ifall det blir sant, då har vi liksom på något sätt konstruerat. Eller utökat vår förståelse för verkligheten. Ifall den är fel, så får vi vara. Och det är liksom tankesättet hela tiden. Att vi måste ha den processen med oss. När vi gör saker. Men kanske frågan är egentligen, vad gör vi? Zeitgeist-rörelsens syfte, kan man säga. Det som är manifesterat. Det finns många som tycker olika. Men kommer ihåg då att Zeitgeist, det är alltså tidsandan. Rörelsen i sig kan man egentligen inte prata om så. För att den gör precis som den vill. Det handlar om tidsandan. Vi gör det precis det som det moraliska, intellektuella och kulturella klimatet. Så det är precis det vi försöker informera om här då. Vad är det egentligen? Vad finns det för bakomliggande orsaker till de problem vi ser idag? De saker vi kallar för problem, är de egentligen symptom? Och det menar vi då att det är precis vad de är. När vi säger att vi har inte nog med jobb, så är det väldigt sällan som det är det som är problemet, utan det är symptomet utav någonting annat. Och det är egentligen hela rörelsens syfte. Utbilda eller egentligen informera, kan man väl säga. Om de faktiska bakomliggande orsakerna. Och det kommer vi ta med under dagen då. Jag ska inte gå in på det här. Lite snabbt om rörelsen i sig. Den är uppbyggd av något som kallas för chapters. Eller kapitel. Det här är vad man kallar för Göteborgskapitlet.
i Sverige. Det finns ett i Stockholm, det finns i Lund, det finns lite i alla möjliga olika ställen. Det behöver inte vara geografiskt, det kan säkert vara något tematiskt också för den delen. På den globala hemsidan så finns det 500 000 prenumeranter. Men det kan man ju säga vad man vill om. Liksom. Att de kanske menar att nu jag vill uttrycka att jag tillhör rörelsen. Men ändå, rörelsen är ju egentligen tidsandan. Så det är lite svårt att definiera. Historiken är att rörelsen startade. Det finns ju tre filmer. Zeitgeist the Movie, Zeitgeist Addendum och Zeitgeist Moving Forward. I den ordningen. Den första filmen gjorde han som har skrivit de här filmerna, Peter Joseph. Han gjorde den som en reaktion på det som han själv förstod om sin omvärld. Han var trött liksom och bara gjorde någonting som han tyckte var... Och sen så fick han massvis med gehör på det och det gjorde han en till. Så han började kritisera olika institutioner i samhället och olika samhällsstrukturer. Och efter den filmen, då kan man säga att rörelsen startade den gång 2008-2009. Så. Och tredje filmen har kommit nu också. Men det är viktigt att koppla detta då. Att rörelsen i sig kan man säga har en form av manifestation. Men att filmerna har ingen anknytning till rörelsen. Förutom det att de informerar om det som vi pratade om förut. De faktiska bakomliggande problemen. Eller saker, orsakerna ska jag säga. Och precis som den här filosofen, kunnige Karen, säger i slutet på tvåan där. Att Zeitgeist Addendum. Han säger att det finns... Det finns ingen ledare, det finns ingen lärare, ingen elev och ingen mästare och ingen messias och sånt där. Eller kanske snarare att allihop är just de sakerna. Vi är allihop både lärare och elev och mästare. Och så. Att det handlar om oss själva samtidigt som vi behöver göra saker tillsammans. Men det var allting jag tänkte säga egentligen om rörelsen i sig. Är det någon som har massa frågor nu kanske?